Vad var det du sa? Hej everybody. Pratar du engelska? Ja, jag vill det. Men det är en svensk kanal. Men pratar du engelska? Ska du översätta till mig? Jag kan. Okej. Om jag säger hej allihopa. Hej everybody. Jag vill säga så. Okej. Välkomna tillbaka till kanalen. Kan du säga det på engelska? Det är svårt. Ja, det är svårt. Hej. Hej. Hej hej. Det räcker. Det gör ingenting. Välkomna tillbaka till kanalen. Hej tillbaka. Jag heter Iris. Jag heter Alvar. Och idag ska vi... Lite ihop tomma. Ja, precis. Vi har tavlor här bakom oss. Som vi ska bland annat måla. Alvar är sjuk. Ja, jag vet. Och vi har höstlov. Ja, jag går inte till förskolan. Nej. Vi ska spackla. Okej, Alvar kom. Nej. Jag kommer göra halsvarvar. Okej. Jag har velat göra sätta upp lite nya tavlor, ändra lite ovanför min soffa. Och då tog jag ner de här. Jag kan visa lite grann. Om vi ser så. Det här är en stor canvas. Och en stor canvas till. Dessa målade jag för säkert mer än 10 år sedan. Och jag sparar ju allt. Så dessa var jag uppe och hämtade igår kväll. Ja, dessa var jag uppe och hämtade på vinden igår kväll. Och tanken är att jag ska sätta upp dem ovanför min soffa. Nu ser det ut sådär. Och det är inte riktigt så jag vill ha det. Det jag tänkte vi börjar med i alla fall. Jag tänker inte... Det är lite min grej att göra nya grejer och inreda utan att köpa någonting. Och i detta fallet så funkar det jättebra. För att dels så har jag 2 jättestora canvasdukar som jag redan har målat på. Och färgerna, jag tycker ändå det är ganska fin. Men färgerna passar inte in här. Sen råkar jag ju tydligen... Vad känner du på den? Ja, absolut. Tydligen så är jag också en sån som konstant köper spackel. Så detta är 2. Sen har jag en snickerispackel också. Det är jätteskönt, mamma. Okej, vad bra. Jag tänker lite mönster, lite struktur, neutrala färger. Och de är väldigt stora så det kommer bli ett ganska bra... Det kommer bli fint ovanför soffan. Vad ser du med dig? Eftersom det är lite abstrakt konst så kan man göra det med sitt barn. Och inget blir fel. Är vi färdig? Säger jag nu innan jag börjar. Varför är det 2 då? Jag vet. Varför har du köpt 2? För att jag behövde det, tror jag. Varför har du köpt här 2? Jag vet inte. Jag minns inte. Nu kör vi. Nu kör vi. They were in high school when they met, and things got kinda awkward. With sparks in the air, he would stare at her in class, and she would try to act cool. But it was obvious, like, ooh, they would be together, ooh. One day she said, write me a love song, 'cause I know you'll make it beautiful. And maybe I'll call you my sweetheart, and promise nobody can steal me away. Then I am yours, 'cause I want you, and I wanted you to know. He looked at her and then he smiled, picked up a pen and paper, started writing. Probably something about her eyes and how they're always shining, or something cliche like ooh. Baby, I only want you. It's true. And then he said, I wrote you a love song, and
and I tried to make it beautiful. It's a song about your sweet, sweetheart, and how nobody can steal me away. I am yours, 'cause I want you and I wanted you to know. As he sang, she... Hej allihopa. Det har gått en hel del tid. Det är svårt att måla när man också ska julpynta och kvabba och vara lite sjuk emellan själv. Anyway, jag målade i alla fall och nu ska jag måla om för att jag tyckte inte om det. Så här så tavlorna nu. Här är en. Och ja, här är en. Och visst, det kan bli någonting fint av det, men jag känner inte det. Jag känner inte det. Så min plan är bakpulver och enfärgat. Vi testar. Det kan nog bli bra. What if the world had more of your smile? What if the wind could spread your love? What if your sweetness could be Så denna färg var typ slut, så jag tog lite vatten i den. För att det jag tänker göra är bara borsta den här helt enfärgade tavlan. Jag vill liksom verkligen utnyttja allt i burken. För att jag inte orkar sticka ut och köpa en ny. Och jag hoppas att det funkar. Ja, faktiskt. Effekten jag vill åt är inte heltäckande, väldigt rörigt och lite hur som helst. Perfect. I can't help but dream away, standing on a field with you and flowers everywhere. Maybe there is a star with your